Godmorgon. Klockan är tidigt. 05.09. Och nu är det dags för Ullared. Jättekonstigt. Mm. Men, ja, för er som har missat det så är jag ju gravid. Så det var ju dags att köpa lite bebisgrejer. Och lite annat också. Så jag fick inte följa med! Nej. Jag åkte dit med min sambo, min syster och hennes sambo. Mm. Ja. Så nu får jag med se vad hon har hoppat. Ja, precis. Och ni också. Här börjar vi. Åh, välkommen till världen. Ja, det blir hennes första bok. För gulligt. Det är en sån man skriver, antar jag. Nej. Det är bara en vanlig bok. Men den är första boken vi köpte. Ja. Man kan inte läsa, det vet jag. Ja. Men det är ändå gullig. Mm. Mm. Ja, jag tyckte det var fin. Jättefin. Ja. Kan vi ta det som här? Mm. Oj, den har läckt lite. Ja. En babyolja. Det har vi inte så mycket mer att säga. Nej, så är det med det. Två fina förvaringskor. Jag misstänker att du ska ha dem köpbart. Ja, det stämmer. Med lite handtag här med. Så fina. Mm. Jättefina. Ja, verkligen. Lite blöjor och sånt i. Det blir lite så här first impression med att se grejerna. Jag har inte sett något. Så jag har väl hört lite sådär. Ja. Åh, det är sådana mina barn har. De fick såna här stora av mig igår. Igår? Nej, igår. Camilla köpte större också till sina. Okej, men då tar vi den. Vi tar Squishmallow. Ja, ser. En elefant. Ja. Ja, jag tänkte att jag köpa den, men så gick vi förbi den igen och kunde inte låta bli. Den bara stirrade på den. Ja, jag hade tänkt på den då, så då fick vi ta med den. Den var jättemjuk, jag gud, mina barn älskar dem också. Jättesöta ju. Ja, köpt knoppar. Mm. Fina diamanter som jag ska ha på bebisgarderoben. Ja. Jättefina. Ja. Yeah. Billiga med. Ja. Köpte helium. Ja. Spännande. Mm. En rosa filt. Plastgalger. Ja, det är bra. Det är söndrigt. Nej, det var det bara så. Jag skissar vad ni ska. Till Fredrik. Nej, till lilla bebis. Ja. Det blir en flicka. Men det har ni väl sett, annars ja, så finns den här. Om ni tittar. Mm-hmm. Här är såna sugrör som Ronja också har, vet jag. Oh. Ja. Åh, oh, vilken fin. En till filt till Fredrik. Han är rätt frösen av sig. Så, nej, min bebis. Jättefin. Är det sån gallerfilt? Mm. Mm. Nej, den var nog inte gallerfilt. Nej, men bara stickad. Ja. Jättefin. Men den var ju luftig och så. Off-white. Du tyckte den var skönare. Mm. Jag älskar såna. Här var de. Ah, ja. Köpte ett pressa. I bambu. Bambu. Mm. Mm. Hon köpte strumpor till Fredrik faktiskt. Nej, det är faktiskt det. Mm. Hälsocker. Hälsocker. Här har vi skötbäddsöverdrag. Det är ett rosa och ett vitt. Den blev nog lite okej. En skötbädd till skötbordet. Åh, här kan man se hur lång den är med. Jag tittar. Den har inte varit här nere dock.
Nej, hittas kan du se han växer. Hur lång är du, Jorde? Han är 23, 25, med öronen 30. Ja. Fint. Ja. Jag kommer att handla där. Men det är den. Ja, det var den. Ett babynäste. Beoft med lite volanger. Jättefint. Väldigt nöjd med den. Beoft. Den är bra. Fint här. Det var den sista, jag ser jättestor den. Det är väl en sån andningskudde eller något? Ja. Ja. Andningskudde. Fint. Det är faktiskt mysigt, den kan du sova med också. Ja, den var tydligen bra till väldigt mycket. Ja. Jag var reda på helt plötsligt. Jag har själv aldrig använt den faktiskt. Det är mitt första barn då. Mm. Så. Allt är nytt. Allt är nytt. En sänghimmel i rosa sammet. Och man får se sängen. En mobil att ha över sängen. Jävla skönt på honom, man kan välja själv. Jättegullig. Små björnar och kaniner. Och så ska jag spela musik. Det kommer jag ihåg, mina barn älskar dem. Du har alltid tittat på dem. Lite. Tittar de på det? Mm, mina barn gillar det sådana. De låg och tittar på det. Ja, det är standard när jag pullar. Det är alltid någon lampa och... Här har vi ett flaskställ. När man har diskat flaskorna. Jättebra, häng upp alla där. Mm-hmm. Tar inte så mycket plats. Superbra. För till den här lampan så blev det en sån här glödlampa som såg ut som en diamant. Cool. Mm-hmm. Har vi något här? Omegapack med våtservetter. Ja, ja. Passa på. Det är väl lika bra att bunkra upp, tänker jag. Jag köpte alltid de där, Gunri. De var skitbra. Ja, det är. Billigt och bra. Ja, faktiskt. Syran sa det. Pass på. Se, jag gjorde det. Vi har två stycken UV-filtar faktiskt. Så de ska vara bra till sommaren. Superbra. Ja, en telefon som spelar. Mm. Den ska jag ha ovanför skötbordet, har jag tänkt. Ja. Nu kommer den spela. Ja. Den spelar rätt länge. Jag vet. One eternity later. Nu drog den hela vägen. Nej. Vad fan? Ja. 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 En panda kunde. Det var bra för att forma så att huvudet ska bli platt. Ja, precis. Vet jag. Har vi en flodhäst? Det är som badcape. Ja, en badcape som man har den över huvudet. Så att det blir gosig, kan man bara vika över. Mm. Det var så fint. Ja, faktiskt. Man vill ändå sätta när du gjorde det. En åkpåse. Det är Reflex. Vad som reflex, jag vet. Reflexmaterial, man ser den blir så. Hela den. Inte bara på sig. Nej. Men det. Det är jättebra. Mm. En åsna. Vad är det? Unicorn är det ju. En åsna. Men det ser ut som en grisunicorn. Ja, en grisunicorn. Skramlar lite, tuggar lite, flaxar lite. Jättekul. Ja, det är väldigt fint faktiskt. Den är jättefin. Det var någonting jag har med. Spelar de med? Nej, jag hoppas jag inte dra i något. Noll plus, så det var ju... Ja, det var lite så. Mm. Vad trevligt. De har ju öppnat en skola. Åh, de var till mig! Öppnat en skoavdelning där. Så det blir faktiskt ett par skor med. Så de betalade in i butiken och så att liksom, så, de såg att de betalat den och gick igenom. Ja, precis. Mm. Så man fick såna påsar. Mm. Så det blev ett par rosa filar. Tolo. Ja, det var jag väldigt nöjd med. Mm, förstår jag det. En bilspegel. Mm. Och kan ha koll på sitt barn. Kan spegla mig själv? Nej. Kolla nacken ser ut när du gör. Tre pack kalfeser till sambon. Kalfeser? Nej.
kalsonger. Precis, så säger jag ju vad vi just nu gör. Ja, det gör jag. Ah, en liten lampa. Det är en nattlampa. Nattlampa, vad syr det ska vara. Den är väldigt hållbar. Mm. Jag kan tugga på den, kan kasta den. Jag tuggar ändå. Eller? Fredrik slog på den på en visningsexemplar. Jaså? Och den slog väldigt tajt. Jaha. Den var väldigt tålig. Men syrt var den. Så. Jättesyrt. Ja, faktiskt. Två pack sådana här muslimfiltar. Wasabi. Ja, jag ser något där. Den var där. Snuttis. Kan man hänga nappen där? Oh, fiffigt. Så man inte blir av med den. Om du har med hela snuttan, om du blir av med nappen. Ja, jobbigt läge. Jättefin. Man kan ju se. Känner lite. Fyrligt. Kan man känna min doft sen? Ja. Kan dra ner. Kommer det? Jaha. Då, ja, det blir inte bara stora pressar. Spetspressar. Vad stora. Jag tar väl alla dem. Ja, det var det jag tänkte om alla var där. En bit. Dräggvissar då. En med djur på. Hela gänget där. Dinglingsar heter de. Floppis heter nu dessa. Och en rosa. Fina. En sån här förvaringskorg. Den är svart sammet typ. Men den är inte bebis va? Jag tänkte byta så den rosa och gå in till barnrummet. Så blir denna där. Tänkte det. Den svart. Men det fanns inte fler typ av den liknande tyvärr. Ja, men det var ju smart ändå. Ännu en filt. Mycket vilt där. Men elefant på. Får man känna på något? Ja, jag har ju öppnat. Det ska även öppnas till slut. Och jag ska tvätta allt. Så gosig, det är samma lite fluff. Upp hela. Fluff på insidan. Så det är gosigt. Åh. Jättefint. Klämma till mig. Yay. Nej. En klämma till. En klämma till Fredrik med. Ja. Det var inget hår. Det är lite svårt. En sån här liten lesak till bebis som den kan bita på och sånt. Och sånt. Ja. Ja, en tuggis. Oj. Nej. Jo. Den låter lite där. Ja. Det ska väl vara något zebra-liknande. Tycker mer liknande UFO. Men det var sådär. Har vi en klämma till alla med? Alla ska klämma. Ja, ska klämma. Hej då. Pysventiler. Dessa har väl också upp här då? Ja. Ja, det är sådana. Ja, hon är Asfrida. Hon är Asfrida. En snorsugare. Hon, vem är hon? Hon snorfrida. Nej, Näsfrida. Och sen såna extra till, såna fluff, som filter. Filter heter. Inte fluff. Såna fluff. Två pack med nappar som lyser i mörkret. Det är bra! Jag kände också att det är bra. För de blir man av i sängen kanske. Ja, jag kan tänka mig det. Det känns bra. En polispartym. Då brukar vi köpa den. Inte gott. Och där har vi ett så här nagelset, nagelfil, nagelklippa och nagelsax. Så här är det. I denna påsen här har jag lagt lite kläder. Kläder. Yay! Vad är du? Det var med Fredrik. Det är väl hans? Ja. En sipptröja. Puma. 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 Tjusigt. Ett par boxertrosor till mig själv då. Jag vet inte om man ser, men de är typ gammelrosa. Eller något. Ja. Och så raffar ut i. Mer till Fredrik. Ankelsocka. Par unicorn leggings. Ja. Bebisen. Nej. Fredrik? Nej. Oh, en
amnings-BH, ser du här. Mm. Oj, ja, vad skön den var. Mm. Hon har berättat om den för mig. Mm. Oh. 5-4 spännande där bak, det var jävla rejält. Ja, så den är så skön. Ja, det kan jag tänka mig, den känns jätteskön. Ja. Den är inte skön, den är alltså toppar. Mm. Ja, men nu får jag inte äta för det. Ja, här är ändå en till. Likadan. Likadan. Fan. Fan, nu var det bara. Ja, här var fler bambutrosor i alla fall. Ja, jag köpte dem både i en större storlek och en mindre storlek. Kan vara skönt efter förlossning och sånt, tänker jag. En tisha, helt vanlig vit, mm. Basic. Skönt. Blå. Skönt. Blå. Det här gravidlinne. Det var fint. Skönt sommar, sådana kjol och sådär. Mm. Mm. Skönt tyg och... töjbart. Oh, här är de byxorna du pratar om innan. Mm. Sammetsbyxor. Mm. Mjukisar. Jättefina, jättemysiga. Också mm. Sådana jag tänkte ha typ efter förlossning och sånt. Man kunde spänna in och repa och ta ut dem hur mycket man. Men det var inte på gravid? Eller? Nej, det var det faktiskt inte. Nej, det var på det var vi gör med sig, det är en vanlig. Mm. Det är jätteskönt att ha sådana man är hemma. Ja. En vanlig svart basic tröja till mig då, så. Oj, vad skön den var. Oj, vad lång den var. En klänning. Jättefin. Kolla, tjusig. En gulddetalj där framme. Jättefin. Väldigt skön. Ja, det må jag säga. Vilken kvalitet det var på den. Lite fint när ni har armarna med. Jättefin och jätteskön. Kan du ha både som gravid och inte gravid? Ja, alltså det var det med tänkte. Det nu var för vanlig. Unicorn 3 till bebis. Nähä. Vart var länge sedan? Ja, det är med. Mm. En liten klänning med kisa på. Små flickor kan tappa nappen här. Och jättesöt. Tappa nappen. Men det har jag inte förstått, men jag har jättesmå bebiskläder också. Som har fickor, byxor och sånt med. Ja. Där får man fickor. Vad ska de stoppa där i? Det var ju rätt gullig tanke. Ja. Men jag tänker att den kommer inte kunna lägga någonting där i själv. Nej. Det var ju... Nej. Ett kort nattlinne. Ja. Med lite spets. Fint det var. Det skönt att springa lite hemma. Och så kan man... yeah right. Skönt att gå ju lite hemma. Ja. Så. Vadå, jag märker honom inte. Nej, inte alls. Åh, Jamas! Hallå? Ja. Med fåglar på. Så söt. Och det är sånt som man också kan fälla ut lite armar och ben. Ja, så att man kan använda den längre. Extended size, eller vad det heter precis. Ja, Lindex har mycket och sånt. Nej, det är bra, faktiskt. Ja. Till de boxor, tror som jag visade innan, så... En topp till det. Samma färg. Och vad ser du? Ribbat. Mm. Ta nästa pyjamas. Ja. Med zebrorna. Åh, bom bom bom. Det står zebra på rumpan. Ja. Det är gulligt. Mm. Ja. Amnings-t-shirt. Som man viker liksom upp. Här nerifrån. Så kan man så vika ut tutan där. Ja. Och amma lite diskret ifall man vill det. Hur är det man? Ja, precis. Sen var det då en vit amnings-BH också. Så jag köpte 2 svart och en vit. En jamas till. Med koala på. Och på rumpan en stor koala. En pyjamas till. Fin. Ja, med kastanjer på och rosa. Nej. Och rosa löv. Det är ändå en liten höstbebis. Det kändes mjukare. Ja, de var faktiskt skönare i material. Mm. Men det blir ändå tätta. Ja. Det är ett sätt. Tar jag båda. Smyck mot bokkippa på. Kolla. Och langor. Nämen. Titta. Ha.
Nu börjar hon igen. Jag kan visa allihopa här, men det är såna strumpbyxor. Svart, gott, vit och rosa. De är därifrån. Ja. Åh, en gul fin body. En knappa. Ska du ha de byxorna till eller? Mm, då tar jag dem. Jag äger. Lite kycklingar hon ska få. Nej, jättefint. Kom du upp själv? Ja. Jag tror att det är en väska där som har fått höjden. Det var med knappar på dem. Fint med sådana detaljer tycker jag. Unicorn 3. I have big dreams. Står det på den. Jag tyckte den var så fin. Den var jättefin. En liten tröja. Titta så söta. Små kaniner på. Mycket djur här. Ja. Kaniner och koalor. Se hur det är så. Sen kan hon se ut som en kyckling. Ja. Jag tuckar. Nej, det var en kyckling. Ja. En blå kotta. Och så är det såna hjärtknappar på. Exakt som mina barn har haft fast rosa. Ja, jag ville ha rosa, men det är väldigt stora storlekar på den. Ja, det blir mina. Exakt då. Jag har också sett till. Kommer du dem som har redan? På byx. Och tröja till. Lite mysigt. Joggingset. Men lite tjockare. Så. Ja, det var allting för dagens haul då. Mm. Du är nöjd? Jag är jättenöjd. Ja, det ska det vara. Jättebra grejer. Jättefina grejer. Ja. Förlåt om det verkar flummigt så, jag vet inte. Jag gör då kissar du? Nej, han slickade på min namn. Ursäkta om vi verkar lite flummiga. Ja, men jag har varit en lång dag. Jag är nöjd med mina köp. Det är bra, det är jättefina. Både jag och sambon är nöjda med våra köp helt enkelt. Jättefina grejer. Hon kommer att vara så fin och nöjd med allt. Ja. Och säg tack mamma och pappa. Ja. Nej, jättefina grejer verkligen. Mm. Bra grejer. De har ju verkligen allt alltså, för att starta upp. Alltså när man är första gångs föräldrar så har de verkligen allt på samma ställe. Det är så bra. Ja, bra pris. Alltså allt från nagelklimpar till oljor till blöjor till allt som har till säng och tillbehör. Alltså allt. Ja, så alltså, det är skönt att åka dit. Och, alltså vi bockar av mycket på vår lista. Det är skönt. Jättebra. Det har jag med gjort där när jag har skattat barn. Ja, men det är fan bra. Mm. Det är det. Ja. Det skulle vara skönt att göra det innan jag blir höggravid. Mm. Nu är du i vecka 21. Mm. Vad känner du? Jag är in i vecka 22. Jo, jag känner mig bra. Alltså jag mår faktiskt jättebra. Jag har mycket energi. Jag vill greja, fixa, trixa. Mm. Så det är skönt. Boa. Mm. Så gör du mycket. Får passa på nu när jag har den energin, känner jag. Ja, man vet ju inte, det kan ju dippa ganska snabbt och det kan ju inte gå ner. Ja, man tar dagen som det kommer. Mm. Nej, så nu har jag mycket och kan fixa i barnbarnet med. Det blir jättebra. Trorligt. Det vill ni med mig ha video på? Ja. Eller? Ja. Mm. Men. Det kommer. Det kommer. Men vi får väl säga ha det här till nästa gång. Ha det! Ha det hej!